Ja, hej Luigi. Hej. Made in South. Made in South. Är du född i South? Är du född i Italien? Ja, och vi heter så för att jag kommer från södra Italien och bilen kommer från södra Italien. Så jag tänkte att det var ett bra namn att säga Made in South. Vi kör fusion street food och vi blandar Amerika, inte Japan, men Asien och Medelhavet. Och vi försöker att hitta bra blandning av ingredienser av de där länderna. Och den cheeseburger är ett exempel av det. För att här inne det finns alla tre kontinenter. Det finns Asien, Medelhavet och Amerika. Bujare, amerikansk macka. Nashi peron från Japan. Det finns en miso dressing som är, detta är min recept. Och albatorka tomater från Italien, rucola, medelhavet. Och fantastiskt. Smoked mozzarella, triple cheese. Ja, men vad härligt. Det var bra förklarat tycker jag, med de tre olika delarna. Här finns en annan fusion sandwich. För att här vi har en fried alumi cheese som kommer från Cipern, Medelhavet. Är serverat som en bujare, amerikanska bujare. Picklad red onions, kryddad med kanel och stjärnanis. Stjärnanis. Ja. Japanese miso dressing, rucola, albatorka tomater från Italien. Och härligt. De är mina största säljare. Vi kör, du vet, inte bara bujare, men sandwiches, tacos, wraps. Men de är mina största säljare. Den heter The Famous One. Jag ska inte säga varför, men många the säger... The Famous One. And this is the triple cheese burger. Jesus burger. Jesus burger, just det. Alla made in South. Yes, by made in South. Och här har vi lite krydda, om man inte tycker det är tillräckligt kryddat, då kan man krydda själv. Ja, vi kan krydda själv och vanligen vi lägger sås och sådär vid stark ordning. Den mildast till starkast, den är habanero, olivolja, en majord, en månad utan ljus. Och de kommer från USA, i förrgår kom de. Så vi försöker att vara också roliga, inte bara duktiga. Ja, men ni är både duktiga och roliga. Det är mycket kärlek här som det brukar heta. Det finns en massa kärlek. Bra, då vet vi. Det vet vi. Tack så mycket. Tack själv.